God morgon och välkomna till Mitt kök. Idag är tisdag och vi ska bjuda på en kinesisk wok. Jajamensan. Och i den så kommer vi blanda massa härliga grönsaker. Men huvuddelen, det är kycklinglårfilé. Mm. Och många kan ju fastna lite i kycklingfilé. Men om jag ska köpa kyckling, om jag inte köper helt kyckling, så köper jag nästan alltid kycklinglårfilé. Ja, det är ju många som gör. Jag tycker den är fantastiskt god. Och framförallt när man ska fräsa upp den så här så får man en annan textur på den. Det finns fibrer som går lite åt olika håll. Vilket gör att en kycklingfilé oftast kan uppfattas som lite torr i de här sammanhangen. Men framförallt så tycker jag det är också kul att vi tillsätter ganska mycket grönsaker. Några favoriter, spetskål och blomkål, som jag tycker ska serveras krispiga. Skär ner spetskålen i ganska grova bitar, för det är en späd och härlig kål som verkligen inte behöver bli genomtillagad. Så skär ner den grovt och sen ska vi skära ner blomkålen i härliga buketter. Och jag ska ge mig an kycklingen. Tänk på att använda en egen skärbräda till kyckling så du inte blandar alla eventuella basiliskrisker. Och det enda jag kommer göra är att jag strimlar ner den ganska fina bitar. För att det här ska gå ganska snabbt att fräsa samman i stekpannan sen. Så att bara strimla det fint så blir det toppen. Och vi skurit ner purjon grovt, precis som de andra grönsakerna, för att behålla krispet i den. Och nu ska vi fortsätta skära ner ingefära. Den ska vi finhacka, för vi vill inte ha några grova bitar av ingefära i den här woken. Medan Tommy fortsätter hacka grönsaker så kommer jag fräsa kycklingen. Och först ska vi bryna kycklingen så att den blir nästan färdig. Sen går grönsakerna i tillsammans med vitlöken och ingefära. Det får fräsa samman. Och slutligen så avslutar med den här sötsura såsen som ska liksom binda samman allt det här gottiga. Den består av bland annat hoisinsås, ostronsås, lite apelsinsaft, lite sambal och elek, soja och lite annat smarrigt. Så att det kör vi på slutet och sen är rätten i stort sett färdig. Det låter helt fantastiskt gott det där med den här sötsura smakbilden som vi har i den här rätten. Eller hur? Och man kan köpa sötsursås, men det är så otroligt enkelt att göra en egen variant på det. Det här är ingen klassisk sötsursås, men det är ändå alla de elementen som ingår i det. Balans, det är alltid det handlar om i köket, eller hur? Ja, men så är det. Och sen är det otroligt bra rätt också, för allting går ju ner i en gryta här. Mm, det gillar vi. Mm. Blomkålen åker i lite före spetskålen och purjolöken. Och tänk nu på att verkligen ha full brasse på värmen. Det ska woka och inte koka. Mm, gud vad gott det luktar. Mm. Nu har vi tillsatt alla våra små såser och det här är en hel del grejer som jag tycker man kan köpa hem. För att de här håller ju väldigt bra i kylskåpet, så man väl har dem hemma så kan man använda dem flera och flera gånger. Och det är många roliga grejer här. Det är ju ostronsås, hoisinsås och alla har sin speciella egenskap. Mm. Och det är grejer som samtliga risvinäger, det är soja, det är sambal elek. Jättebra att ha när man kommer in tillbaka till grillsäsongen nästa sommar, för det gör vi ju. Mm. Superbra grejer att ha, så att var inte rädd för att köpa hem det här. Det är bra stapelvaror i skafferiet eller kylskåpet. Verkligen. Och pricken över i den här rätten som ger en härlig fräschör är ju färskpressad apelsinjuice som är en härlig smak. Och sen ska vi avsluta det med lite... Men inte så lite utan ganska mycket nymalen svartpeppar. Det kommer bli supergott. Maten är klar. Tänk på att det här inte ska koka för länge för då kommer grönsakerna bara bli mjuka. Och det vill man inte ha utan vi vill ha krisp. Ska vi ta och smaka av? Maestro? Gärna. Mm. Mm. Otroligt gott. Och framförallt den här svartpepparn som man har i slutet som ger en så här skön hetta långt ner i halsen. Inte bara så här buff. Fega inte ut på den. Den är mycket svartpeppar. Det är där som lyfter jävla rätten. Exakt. Nu är det egentligen bara dags att lägga upp och käka. Mm. Jag tycker vi ska äta det här som det är. Men är du extra hungrig, ta lite ris till. Det blir också jättegott. Mm. Vad händer imorgon då? Imorgon då är Kristina tillbaka här och hon ska göra en chokladkaka med marängtäcke. Det får ni bara inte missa. Härligt. Ha det bra. Hej.